Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Trial and Error, eller Rätt och galet som den heter på svenska. Hey! Charlie, this is unbelievable! Wow, this place is big enough to drive a car around in, huh? Woo! Boy, look at this view. Yeah, I know. Wow! Det är en amerikansk komedi med Jeff Daniels och Michael Richards i huvudrollerna. Filmen kom ut 1997, mitt under Seinfelds storhetstid. Och det är i princip det filmen såldes på. Att få se Michael Richards spela Kramer på vita duken. Well, I came by because I needed to talk to you. Because I love her. And I'm not so sure that you can understand that. So that's the way it's gonna be, huh? You're gonna put Mo on me and Sal on me. Yeah, well, come on. Give it to me, Mo. Sal, come on. You guys are good at that, huh? Huh? Come on! Oh, yeah! Jeff Daniels spelar Charles, en advokat som ska gifta sig med chefens dotter om cirka en vecka. Han får i uppdrag att åka till mitten av ingenstans för att hjälpa en släkting med ett rättsfall. Det är bara att åka dit och hem, påstår chefen. Vi i publiken förstår såklart bättre. Paradise Bluff? Excuse me, sir? I need you there by 8 o'clock tomorrow morning. And where is that exactly? Nevada, some pathetic little cow town. My wife's cousin got indicted for fraud. The guy's a creep. But Edna's got this family thing. So what, you want me to defend him, sir? No, Tuttle, a continuance. You'll be in and out of court in 5 minutes. Well, what with the wedding and all, sir? I mean, you know, there's the caterer, there's the band, there's the boutonnieres. Screw the boutonnieres. I need this to go away. It's a family matter, and you're family now. Samtidigt vill hans bästa vän, skådespelaren Richard, spelad av Richards, firade stundande bröllopet med en svensexa. Allt detta samlas på en och samma plats ute i öknen mitt i ingenstans. Kvällen innan Charles ska hjälpa chefens släkting. Come on, Charlie. If it weren't for me, all you'd ever do is work. One drink. One drink. One drink. One drink. Come on. One drink. One drink. One drink. Hi, boys. Hi. We'll have a picture beardy 52s all around. There you go. I'll have a Chivas, please. You know what? This might be the best Manhattan I have ever. You know what it is? I'll tell you, it's unusual. That's what we should get some more of these. You want another one? I think we can. All right. Another one. Real soon. Naturligtvis dricker han för mycket och nu finns ingen annan lösning än att Richard tar hans plats i rättssalen. Okay, come on, we'll rehearse it again, huh? Say it with me. Your Honor. My honor. Your Honor. My honor. My client. Your client. My client. My client. Your Honor, my client requests. My honor. You. Request. Fallet tar såklart ut på tiden så de måste stanna kvar. Och de båda måste nu låtsas vara varandra. Det funkar okej så länge Charles kan låtsas vara Richards assistent. We bought 10 of them. Irma? That's my financial whiz of a wife. She said they'd go up in value. Same as the Bradford exchange plates. Invest now. $200, she says. Objection, Your Honor. That's hearsay. Sustained. Men när sen Charles blir utslängd från rätten och portad så blir det lite svårare. Objection! You can't object. Recess. The defense called for a recess. Get him out of here. No. Ask for a recess. Ask. Your Honor. Proceed, Mr. Tuttle. Please. What? Your Honor, I apologize. Please let me back in. Let me back in. På pappret låter det som en klockren succé. Vi har Michael Richards som alltid levererar i Seinfeld. Vi har Jeff Daniels som visat att han kan spela komedi med bland annat Dumb and Dumber. Filmen är också regisserad av Jonathan Lynn som gjorde My Cousin Vinny. Så vad är det som inte funkar? Först och främst, typerna är fel. Det hade nog varit mer intressant för Richards och Daniels bytt roller. Det funkar som det är, men jag får bara känslan av att som det är nu så skulle dessa båda aldrig varit kompisar på riktigt. It's not a role. It's me. It's my career. It is years and years and years and years and years of hard work. You're very upset right now. Upset? Let me tell you something. If you screw this up, you won't just get a bad review. You'll ruin my career. Just get a bad review. These things hurt. This is my life, Richard. I am a member of the bar in 3 states. I was the associate editor of the Law Review. I don't pose. I don't preen. I don't put perjured testimony on the stand. I don't make a mockery of the American legal system. You got your style, I got mine. No, you got nothing. You've got nothing. You got a SAG card and a rent control department in Santa Monica. That's what you've got. You're in over your head, Richard. You don't have the equipment for this.
För det andra har det stoppats in slapstick-moment för Michael Richards att utföra. Som om det vore en scen från Seinfeld. Det passar inte här. För det tredje är det en sån typisk film där huvudfiguren Charles, som ska gifta sig om en vecka, träffar en ny tjej under vistelsen, faktiskt spelad av Charlize Theron, och det blir betuttade. Såklart är hans fästmö en bitch, så det förklarar saken. Pick one. Oh, God! Surprise! How did you get here? I chartered a plane. Now, is that any way to welcome your beloved? Oh, you're wet. Men borde inte flera års förhållande ha lite mer betydelse än en ung snygg tjej? Nu är det en film och då får man koppla bort sådana här saker. Är det en bra film så skiter man i att de precis träffas och är helt olika. Men när filmen inte är så bra så är det en sak man stör sig på. Listen, okay? I distinctly ordered... I know, I put the cheese on myself. Just try it. If you don't like it, I'll... Listen to me. I like my egg salad on wheat. I like it with mustard, not mayo. I like it with one leaf of lettuce. Pretty good, huh? That's because of the cheese. Som helhet är det en komedi som trots begåvade personer inblandade aldrig blir så rolig eller intressant. Betyget blir en 2.